Veronica Maggio Weekend. Hallå, hallå, Veronica Maggio här. Hela helgen så finns jag med dig här på Rix FM. Och då kommer du bland annat få höra om hur det var när vi skrev Handen i fickan fast jag bryr mig och en massa andra sköna låtar. Missa inte min helg här på Rix FM. Veronica Maggio Weekend.